Då ska vi se, då har jag bestämt k värdet till minus en tredjedel. Då ska jag bestämma linjens ekvation. Och då tänker jag mig att den rätta linjen är på formen y lika med kx plus m. Så K värdet är minus en tredjedel så jag har ju då minus en tredjedels x plus m på det där sättet. Och så sen så sätter jag in någon av punkterna och det är ju väldigt frestande att använda den här eftersom y värdet är 0 och x värdet är 4. Det känns att det blir lättare än att göra så där. Så jag använder mig av den punkten. Men det går naturligtvis lika bra att använda den andra punkten. Så y värdet 0 så Jag sätter 0 är lika med x värdet 4 här. så Det blir minus en tredjedel. En tredjedel och istället för x så sätter jag in 4 Plus m. Så jag får att 0 är lika med då minus 1 tredjedel gånger 4. Så det är samma som 4 tredjedelar plus m. Så jag har då 0 minus 4 tredjedelar plus m. Så om det här ska bli 0, då Så tar jag och adderar eh, plus 4 tredjedelar på båda sidor. Sådär. Och Det jag får här då det är då fyra tredjedelar är lika med m-värdet. Så Då har jag m-värdet där och k-värdet där. Så linjens ekvation blir då y är lika med och så k värdet minus en tredjedel gånger x som gör att jag kan skriva så här om jag vill x genom 3 och så sen är det plus m värdet plus fyra tredjedelar. Där har jag min rätta linje. Man kan också skriva den som y är lika med minus en tredjedel multiplicerat med x plus fyra tredjedelar. Det går också lika bra.